En gråmulen våreftermiddag för 15 år sedan på en ridbana i Tyresö utanför Stockholm. Flickorna tränar longering och turas om och var häst. Den som filmar var konstnären Pernilla Zetterman. Det jag slogs av, det var ju just att jag själv har gjort precis så här med min då syster, som var min yngre syster, där jag var, hon fick ju alltid vara häst, hon hade inget val utan hon fick springa runt med mina kommandon. I Fotografiska museets nya utställning Like a Horse, som börjar imorgon, porträtterar Pernilla Zetterman och 42 andra konstnärer människans relation till hästen. I utställningen visas foton, videoverk och installationer som lyfter fram hästen som djur och kulturell symbol världen över. Jag älskar hästar och har levt med hästar hela mitt liv, och jag tycker att den här utställningen verkligen ger en blick av hur jag ser hästen. Det är den vackra hästen, den skrämmande hästen, den kraftfulla hästen, dominanta, undergivna. Det är ju en celebration of the horse, tycker jag. Hästar, hästar, hästar. Man får till och med känna lukten av hästar. Den bästa av alla, tycker jag, är den här. Okej, vad tror du det kan vara? Nu blir jag lite orolig här, vad det är du visar mig. Det luktar stall. Ja, det är hästurin.